Vi ska ta och prata börskrasch, detta fantastiskt upplyftande ämne. Nej, det är det ju inte, men det det är en naturlig del av att investera på aktiemarknaden. Det kommer krascher emellanåt. och Vi ska se om vi kan lista ut några lärdomar från de som har varit. Här har vi Stockholmsbörsen, inklusive utdelningar återlagda. Så att 6RX, för den som vill veta indexet. Och så har jag mätt tillbaka de senaste 20 åren. När har vi haft ett fall på 20% eller mer. Och Det är vad jag definierar då som en börskrasch. Det är ganska många som brukar dra ungefär den linjen. 20%. Finns det finns inget heligt med den. Varför är det en krasch? Vid 20 vad händer om börsen faller 19%? Är det inte en krasch då? Ja, någonstans måste man bara dra gränsen. Jag drog den vid 20%. Och det brukar ofta vara däromkring eller mer. Det är ganska sällan, eller nästan aldrig, det har liksom fallit 19% och inte mer. Utan... Ofta brukar de här krascherna komma antingen ganska snabbt eller ganska långvarigt ska vi se. Och de brukar hålla i sig en bit mer än 20%. Sen så kan börsen tendera att falla lite 10% och studsa uppåt från tid till annan. Det är mer vad man kallar för en korrektion när det är kring 10% medan en krasch ofta är lite mer allvarlig. Det finns något mer underbyggt än bara att sentimentet vänder lite. Så, att säga. Men, så vi pratar krascher här nu. Det är fem stycken som vi har listat ut här sen eh, tillbaka till 20-talet, eller 2000. Vi har Coronakraschen, den blåa linjen här. Den är ju allra färskast i minnet. Och Sen ser vi här uppe antal dagar som den här kraschen har varat. Från topp ner till botten. Nu är det i efterhand vi har lyckats kunna konstatera botten. Det är svårt när man väl är i kraschen och vet att veta att nu är botten utan Det vet vi i efterhand. Men nevertheless, coronan då, ganska snabb. Eh, sen har vi den gula här, är vad jag kallar för räntekrisen. Eller jag ska säga först bara, antal dagar. På ett börsår så är det ungefär 250 börsdagar. Det är då börsen öppen måndag till fredag, och sen finns det några röda dagar. Så att 250 dagar är ungefär ett år. Den gula linjen är räntekraschen, eller räntekrisen. Det var ju då vi började gå ner i negativa ränteterritorium, både i Sverige men runt om i Europa. Och det var en viss oro kring hur skulle det här påverka? Vi vet också att vi hade ganska höga skulder i många av de europeiska länderna, vilket låg och oroade en del. Så jag vet inte om det är ett gängse begrepp, räntekris, men det var i alla fall en nedgång på 20 där eh, från 2015 och framåt. Och sen den svarta linjen, det är skuldkrisen i Europa. Sensommaren 2011, det var ju då det uppdagades att de här pigsländerna i Sydeuropa har ganska höga statsskulder efter finanskrisen. Det var framförallt Portugal, Italien, Grekland, Spanien där det började oroas en hel del. Börsen föll ganska dramatiskt under sensommaren 2011. Sen har vi de här två ganska stora. Det är den gröna finanskrisen den började ju en bit innan Lehman Brothers eh, gick omkull. Redan 2007 toppade någonstans och sen följde. Men det eskalerade ju från 2018 när många av de här investmentbankerna gick under eller blev överköpta eller mergades ihop i USA. Vilket fick spilleffekter runt om i hela världen. Och sen den orangea i bubblan Vilket vi vet då föranleddes av en kraftig spekulation i aktiepriser. Så vi var på ganska höga nivåer. Och Den krisen sen då varade ju upp i nästan 800 börsdagar. Alltså nästan... Från toppen 2000 till botten någonstans kring 2003 varade den här nedgången. Och finanskrisen varade ju ungefär 350-400 dagar ungefär. Vilket är ju ett och ett halvt år, eh, nästan två. Så den varade också under en ganska lång tid. Men det man kan säga då är att det finns lite olika typer av kriser. Några som är lite mer snabba och några som är lite mer långvariga. Bara för skojs skull så har jag även de kriser vi hade innan 2000. Så Jag hittade hittat data tillbaka till slutet 70 tal Och då vet vi att vi hade även finanskrisen. Det är den här rosa-lila linjen. Finanskrisen i början på 90-talet varade också ganska länge. Men sen har vi haft några snabba kriser. Det är dels då 98 när Asien och Ryssland-kraschen uppdagades. Det var även den här stora hedgefonden Long-Term Capital Management som hade samlat massa smarta människor och mycket kapital som inte skulle kunna gå under för det var ju Nobelpristagare och allt möjligt. Och så gjorde den ändå det och det blev en ganska snabb panik. Och sen har vi ju den här svarta måndagen 87 som också var väldigt kraftig neråt och sen studsade uppåt. Och det här är ju lite intressant. Så för det första så skulle man ju kanske då inse att börskrascher, de har lite olika karaktär. Man kanske kan dra vissa lärdomar, men jag vill ändå att du ska alltid ha med dig att börsen kommer garanterat överraska oss framöver. Vi kan hitta tendenser. Några är lite mer långvariga, några är lite mer snabba, men vi ska aldrig tro att vi vet hur nästa krasch kommer att vara, för världen är hela tiden förändlig. Så man får leva med att det kommer att komma krascher och de kommer att se annorlunda ut. Men det finns i alla fall de här tendenserna. Att ibland så är de mer panikartade. Det var ju coronakraschen. Det spred sig snabbt. Det var mycket information men lite kunskap som rådde där under mars månad. Alla fick panik, det pratades flitigt om det här covid, men ingen visste egentligen hur dödligt är det, hur långt har det smittat sig, eller smittats, och vad får det för effekter och så, vidare och så vidare. Så paniken var det mer än vad vi ännu kunde se reella konsekvenser. Och lite liknande, nu minns jag inte börskraschen 87, men vad jag kan döma i alla fall av kursnedgången, liknande panikartad stämning. Det bara föll snabbt och sen så återhämtade sig. Medans om vi tar Finanskrisen, eller eh, fastighetskraschen på början av 90-talet. Där var det ju mer systemmässiga krascher. Eh, finanskrisen 2007. Då var det ju alldeles för höga belåningar i systemet i USA. och Vi vet att vi hade en ganska hopkopplad ekonomi i hela världen. Så när det började brisera i USA så fick det svallvågseffekter. Eh, finanskrisen här på 90-talet i Sverige var ju lite liknande fast isolerat i Sverige. Avregleringarna under 80-talet ledde till ökade skulder och sen så gick ju finanskoncernen Nyckeln i konkurs och det gav ytterligare svallvågseffekter på hela den svenska ekonomin. IT-bubblan lite liknande. Vi hade alldeles för höga prisnivåer under slutet 90-tal så att spekulationshysterin hade nått sin peak och därmed så fanns det ganska mycket luft som behövde saneras ut. Så här mer av systemart, kriser medan de här var kanske mer av panikartade kriser. Det kan tenderas att vara en viss skillnad i hur länge de varar och kanske hur länge man då ska tro att de ska vara. Är det lite mer panikartad stämning framöver på börsen ja, Då kanske man kan fundera på är det här en temporär kris eller kommer den vara lite mer beständig. Sen ska man ha med sig, ser ju här att även finanskrisen, det fanns återhämtningsperioder och sen så ytterligare nedgång, IT-bubblan. Hade vissa perioder där börsen steg 20% för att sen då falla tillbaka. Så att, ingenting är superenkelt, tydligt, rakt ner bara varje dag. Utan ja, börsen zigzaggar sig lite. Det blev lite plottrigt med så här många, men eh, tillbaka till de krascher senaste 20 åren. Så här har jag även slängt in, hur lång tid tar det innan vi har återhämtat oss? Eller när vi är tillbaka till break-even åtminstone. Nu utgår vi från att du har maximal otur och köper på absoluta toppen. Det faller och sen hur lång tid tar det innan vi är tillbaka på samma topp? Och En intressant observation är att det är ungefär en tredjedel nedåtgående och sen två tredjedelar uppåtgående marknad. Så man brukar ibland säga att börsen tar hissen ner och sen trapporna upp återhämtningen tar längre tid. Medan paniken, när den slår till, ja, då brukar det vara ganska kraftigt nedåt. Vi ser det här, eh, finanskrisen första 350 dagarna ner och sen totalt ungefär 850-900 dagar är vi tillbaka på break-even. IT-bubblan så. Kanske att man skulle kunna hävda att coronakraschen var väldigt snabbt ner, kanske en fjärdedel och sen så, vi vet ju att mot slutet förra året eller någonstans efter sommaren så hade vi nått tillbaka över tidigare covidnivåer. Några intressanta observationer. Än en gång börskrascher, de kommer att uppstå. Jag vet inte när, jag vet inte hur allvarlig, men vi vet att de kommer att uppstå. Det är nästan en naturlig del av det finansiella systemet. Det är alltid en risk. Det bästa man kan göra det är att vara förberedd på det och ha en plan. Det absolut bästa att agera i de här typerna av kriser då har ju varit att vara en köpare. Köpa innan, för du vet att börsen över tid går upp och när det blir sämre perioder, fortsätta vara en nettoköpare. För du har ju då köpt in dig på lägre nivåer och därmed fått ta del av återhämtningen mycket fortare i och med att du köper in dig på redan lägre nivåer. Så det har ju varit ett bra sätt att hantera en kris. Tänka långsiktigt och vara en nettoköpare. Så det är några medskick. Sen så finns det då ibland panikartade kriser och ibland mer systemartade kriser. Försöka ha en uppfattning. Vad är det för typ av kris vi står inför när nu nästa dyker upp? Och se om det kan hjälpa en i hur man ska hantera den krisen. Men än en gång, vi vet aldrig framtiden. Så att ibland kan det vara farligt att dra för stora slutsatser också. Man vet ju aldrig vad en panik kan urartas till för en systemkris så att säga. Så medskicket är, börskrascher de kommer och de går. Det är en del av det finansiella systemet. Men att långsiktigt vara en köpare har varit en ganska så gynnsam strategi. Sen undrar jag vad du tycker och tänker du när du ser de här bilderna? Får du någon insikt, någon idé, någon tanke? Dela gärna med dig det i kommentarsfältet så hjälper vi varandra, blir bättre investerare. Med det sagt så önskar jag dig lycka till nästa gång en börskrasch dyker upp, för det kommer den att göra och du vet att vi ses och hörs igen framöver.